Den här filmen handlar om referenser, varför det är viktigt och hur du gör när du refererar. När du skriver ett arbete, en uppsats, är det viktigt att du anger varifrån du hämtat dina uppgifter så att de som läser din text vet var du har fått informationen ifrån. Det är viktigt att referera. Huvudregeln är att alltid referera till alla idéer, upptäckter och åsikter som inte är dina egna. I stort sett allting alltså. Men ingen regel utan undantag. Man behöver inte referera till sånt som anses som allmän kunskap inom ens område. Och du behöver heller inte referera till dina egna idéer, upptäckter, tankar, slutsatser om det inte är så att du redan har publicerat dem någon annanstans, för då måste du referera till dem. Varför är det då viktigt att referera? Jo, du ska visa att du behärskar det akademiska skrivandet, att du kan argumentera med hjälp av tidigare forskningsresultat och att du kan referera till dem på ett korrekt sätt. Du ska visa akademisk hederlighet, att du är erkännande till andras arbeten. Och du gör det för att inte kunna bli anklagad för fusk eller plagiat. Så i din text ska det alltid vara tydligt vem som säger vad. Det finns många vägar att välja mellan. Det är olika praxis för hur man refererar beroende på vilket referenssystem man använder. Några vanliga referenssystem är Oxford, Vancouver, APA och Harvard. Oxford och Vancouver kännetecknas av att texthänvisningen skrivs i en fotnot längst ner på sidan, medan APA och Harvard kännetecknas av att man i den löpande texten skriver upphovspersonens efternamn och publiceringsår inom parentes. Harvard är det referenssystem som är vanligast vid SLUs utbildningar. Det finns olika varianter av Harvard och jag kommer här att visa exempel på hur man refererar med SLUs variant av Harvard. Om du är osäker på vad som gäller på just din institution så är det bäst att fråga din lärare eller handledare. Referensen består av två delar. Dels hänvisningen i den löpande texten, där upphovspersonens efternamn och publiceringsår står inom parentes, och sen fullständiga detaljer om källan i referenslistan och källförteckningen i slutet av arbetet. Här är några exempel på hur man refererar till källor i en text. Citat måste vara återgivet exakt så som det står i originaltexten och hänvisningen ska innehålla sidnummer. Kortare citat skrivs i den löpande texten inom citattecken, så som i exemplet här. Medan längre citat, blockcitat, där markerar man inte citatet med citattecken utan istället använder man ett mindre teckensnitt, blankrad före och efter citatet och använder indrag i höger- och vänsterkanten och så refererar man till källan med sidnummer. Du kan använda aktiva och passiva referenser i ditt arbete. I en aktiv referens vävs författaren in i texten i kontrast till en passiv referens där författaren återges i en parentes. Här är några exempel på hur du kan referera till dina källor i den löpande texten. Det här exemplet visar en aktiv referens. Här har man förutom årtalet även angett sidnummer. Det är inget krav på att göra det om det inte är ett citat, men det underlättar både för dig själv och andra att ange sidnummer även när det inte är ett citat. Om du väljer att göra det, kom ihåg att vara konsekvent. När det är 2 eller 3 författare ska alla namnen tas med i hänvisningen och tecknet ska användas mellan det näst sista och det sista namnet. Om den källa du hänvisar till har fler än 3 författare skriver du inte ut alla namnen utan använder förkortningen ett all efter det första namnet. Så här skulle det se ut i en aktiv referens. Om en författare har publicerat flera arbeten under ett och samma år kan dessa särskiljas genom att du efter årtalet anger A, B, C och så vidare. Du hittar fler exempel på SLU-bibliotekets webbplats. Vad behöver du tänka på när du skriver referenslistan? Referenslistan ska ligga sist i ditt arbete och är uppställd i alfabetisk ordning. Referenslistan ska innehålla alla de källor som du hänvisat till i din text och inga andra. Och varje referens ska innehålla fullständig information så att den som läser ditt arbete enkelt kan hitta tillbaka till den källa du använt dig av. Vilken information som ska finnas med i den fullständiga referensen beror på vilken typ av källa det handlar om. Du hittar mer information om hur du skriver referenser
på bibliotekets webbplats.